Så här tillverkar du din alldeles egna racergängsflagga. Du behöver svart filt, röd filt, papper, träpinne, sax och en limpistol. Börja med att vika pappret på mitten. Vik det en gång till. Och sen viker du det två gånger till på mitten. Använd saxen för att klippa ut de ihopvikta bitarna. Använd det som mall för att klippa ut små fyrkanter av den röda filten. Använd de röda fyrkanterna för att göra en rutig flagga på den svarta filten. Limma försiktigt fast dessa med hjälp av limpistolen och avsluta det rutiga mönstret. Efter det tar du limpistolen och fäster försiktigt racingflaggan på träpinnen. Rita ditt favoritnummer på en bit papper och klipp ut det. Täck det med PVA-lim, strö glitter över det hela och skaka av allt överflödigt glitter. Och slutligen tar du limpistolen och fäster ditt turnummer på framsidan. Och så tillverkar du din alldeles egna racergängsflagga.